Jag har två fem. Bandage och typ mens. Eller vet du, first aid typ. Jag har bara ett first aid. Jag har också bara ett first aid. Jag har bara ett medkit. Nej, vad har ni för bilar? Här har du ett par first aid. What? Vad fan hände där? Alltså Jimmy. Kommer. Alltså, fan. Hinner du ens? Ja, det gör jag. Det är fan på fitthåret alltså. Två bandage och sen ett kit. Ja, men det är inte det jag pratar. Hinner med bilen dit? Ja, men alltså, det är ju en... ja, det finns en moppa här. Jag, alltså grejen var jag välte bilen. Hinner dit alltså? Hinner jag hoppa dig, dit för att dressa dig? Ja, men alltså jag har fortfarande en moppe. Alltså Jimmy... men jag ska... alltså, det här är inget det är inget problem. Motherfucker. Men det är, alltså, det är ju lugnt som helst. Han är snart här. Ja, men du har inte jättemycket OP kvar. Nej. Men det har jag rätt i. Men det är... Så hur lugnt som helst var det inte? Det var fan... Jag sa ju att det skulle vara på fitthåret. Och det är ju på fitthåret. Bara nu, Dasha rullar över Jimmy. Hej, hej. Nej, det är inte. Det är inte. Jag parkerade med 10 meters marginal. Ja, fan! What? Alltså, nej.